Roligt att se så många här idag. Då ska jag säga hej och varmt välkomna till Timbro och till en av årets absoluta höjdpunkter i vårt arbete här. Nämligen det samlade förslaget till en skattereform för 2000-talet som Jakob Lundberg, vår chefsekonom, har arbetat med nu i över 2 års tid. Dan Bennett sa en gång att the trouble with the budget is that it's hard to fill up one hole without digging another. Och jag tror att det är en insikt som har slagit de allra flesta som har försökt tänka seriöst på ekonomisk politik. Och kanske i synnerhet om man har för avsikt att långsiktigt minska skattetrycket. I vanliga fall så brukar ju kritiken mot stora omvälvande reformer ligga i att man haft en bristande eftervård. Men just skattesystemet verkar vara ett område där eftervården är en del av problemet. Med jämna mellanrum så behöver man göra ett rejält omtag just därför att eftervården alltid innebär nya justeringar som leder till nya undantag, som leder till minskad transparens och snart till olika typer av pålagor som man inte har valt därför att de stör ekonomin så lite som möjligt, utan därför att det uppstod just hål som behövde fyllas kortsiktigt. Och därför så tycker vi på Timbro att det är viktigt att ta ett helhetsgrepp om de här frågorna. Inte bara om enskilda skattesatser utan att faktiskt lyfta en diskussion om på vilka principer ett bra skattesystem ska vila. Om vi vill att det ska uppmuntra till arbete, till utbildning, till fri företagsamhet och ett näringsliv som ägnar så mycket av sin energi och möda som möjligt åt att utveckla nya produkter och tjänster snarare än regelarbitrage. Frågan är då hur ett sånt ska se ut och vårt svar finns i den här produkten som vi nu ska ägna en dryg timme på att diskutera med en namnkunnig panel. Med oss idag så har vi Peter Englund som är professor emeritus i nationalekonomi som också medverkade i utredningen till den tidigare stora skattereformen och som också var med och utredde den efteråt. Peter Englund var också medlem av det finanspolitiska rådet mellan 2016 och 2019. Vi har också med oss Emil Källström som är en bakgrund från Handelshögskolan som är ekonomisk politisk talesperson för Centerpartiet. Och Niklas Wykman som är skattepolitisk talesperson för Moderaterna och dessutom doktorand i nationalekonomi. Själv heter jag Karin Svanborg Sjövall. Jag är vd här på Timbro och det är mitt stora nöje att nu kunna välkomna vår chefsekonom Jakob Lundberg upp på scenen. Ja. Försiktig applåd. Stort tack Karin. Och roligt att se så stort intresse och så många här. Det här med skatter har ju seglat upp mer på agendan nu, vilket är en skattenörd som jag tycker är väldigt roligt. Det gör med januariöverenskommelsen och andra partier som pratar om att det nu behövs en stor skattereform. Det var ju 30 år sedan sist. Och jag har för många bilder som vanligt, men jag tänkte försöka gå igenom den här rapporten lite översiktligt. Framtidens skatter som de flesta har fått ett ex av här och som också finns att läsa på en hemsida förstås. Och det här är då, som Kai nämnde, slutrapporten i vårt skattereformsprojekt som har pågått ett tag nu och där vi har publicerat ett par olika delrapporter tidigare, 3 stycken som handlar om skatterna på arbete, kapital och konsumtion, eller moms då. Och det här har jag nu bakat ihop till en helhet och pekat på vad man ska kunna växla mellan de här olika skatterna och så vidare. Och syftet med det här skattereformsförslaget är att skatternas samhällsekonomiska skada ska minska, både genom att det ska vara mer likformighet så att skattesystemet på ett mindre sätt stör vad man köper, vad man investerar i, på vilket sätt man driver sitt bolag och så vidare. Och det ökar ju också rättvisan i skattesystemet. Att, vi har det som man brukar kalla horisontell rättvisa, att bara för att jag köper någonting annat så ska jag inte behöva betala olika mycket skatt när jag ändå har samma inkomst. Och lägre skattesatser förstås. Vi vet ju att ju högre skattesatser vi har desto större blir snedvridningarna som skattesystemet orsakar. Och det är också anledningen till att jag har valt att föreslå ett lägre skattetryck i den här reformen. Att det är svårt att kunna ta ner skattesatserna någonting betydligt om man inte också sänker skattetrycket. Nu är det ingen jättesänkning som ni ska se tidigare utan det 2-3% av BNP. Det kan man diskutera om det är mycket eller lite, men det kan ändå ta ner de mest skadliga skattesatserna ganska mycket. Och sen frågan om
hur stor staten ska vara och vad staten ska ta hand om, det ser jag som en lite annan diskussion. Så att om man vill sänka skattetrycket till 30% eller 20% eller något sånt där. Det är en diskussion som vi gärna återkommer till i andra sammanhang. Och just att det duger inte längre att lappa och laga som vi har gjort nu sedan 1990, utan det behövs en genomgripande reform av skattesystemet. Så jag tänkte gå igenom de här tre delarna då, arbete, kapital och moms, lite snabbt. Vad har vi för problem och vad föreslår jag för reformer på de här olika områdena? Skatterna på arbete är ju känt. Sverige har världens högsta marginalskatter nu i år. För höginkomsttagare då. Och för låginkomsttagare är det ju mer då att det fortfarande är ganska liten skillnad för många mellan att gå på olika ersättningssystem och att jobba. Vi har problem med transparensen, arbetsgivaravgifterna som man inte ser. Och även inom pensionssystemet att man inte riktigt... Det är svårt att veta hur mycket som man faktiskt tjänar in till sin pension. Och det ser jag att värde är också. Och så har vi att det finns krångligheter till exempel med jobbskatteavdraget. Då. Det är också svårt att veta hur stort det faktiskt är. Och att jobbskatteavdraget också är högre i kommuner som har högre kommunalskatt. Samtidigt som det är statligt finansierat, vilket liksom pressar upp kommunalskatterna. Så mina reformförslag när det gäller skatterna på arbete, ett jobbgrundavdrag som jag kallar det. Så att de första 10 000 kronorna som man tjänar är befriade från kommunalskatt. Avskaffa den statliga inkomstskatten. Ta arbetsgivaravgifterna och lägg över dem som skatter på löntagarna. Och samtidigt dela upp i två delar och döpa om dem. Så att en del, liksom den verkligen rena skattedelen, är den statliga löneskatten. Och det är det som idag finansierar föräldraförsäkring och sjukförsäkring och sånt där. Men jag ser det som att det är en skatt som går in i statskassan och sen kan staten välja att använda det till exempel olika socialförsäkringar. Pensionsavgiften ser jag ett värde i att lyfta ut då, så att man verkligen ser att det här betalar jag in till min pension. Genom att vi nu sen 20 år tillbaka har ett pensionssystem där som är relaterat direkt till inkomsten. Och den här pensionsavgiften ska då förstås bara betalas på den del av inkomsten som ger rätt till pension, alltså upp till 520 000 per år. Som det var fram till ungefär 1980, då betalade man ATP-avgift och folkpensionsavgift och sånt här bara upp till det här taket. Och jag tycker vi ska gå tillbaka till det systemet. Lite krångligt diagram, men så här ser det ut idag då. Man betalar arbetsgivaravgift, kommunalskatt, statlig inkomstskatt och dessutom i en månad till ungefär värnskatt. Så totalt sett 70% eller ungefär 75% om man dessutom lägger på konsumtionsskatter. Och jag vill då platta till det här framförallt för inkomsttagarna. Men man har ett jobbgrundavdrag så de första 120 000 är befriade från kommunalskatt. Som sagt, arbetsgivaravgifterna delas upp i pensionsavgift, statlig löneskatt. Och pensionsavgiften har då ett tak här som man betalar bara på den del som är pensionsgrundande. Så det ser ju ut som att det är regressivt här att marginalskatten sjunker för inkomsttagare. Men det måste man ju ha i beaktande då att den här pensionsavgiften får man ju trots allt någonting för. Förhoppningsvis att man får en högre pension i framtiden. Så med beaktande av det så blir det då i princip en platt skatt här. Om vi tittar internationellt, vi gjorde en sammanställning här tidigare i höst där vi jämförde den effektiva marginalskatten på höga inkomster, alltså inklusive arbetsgivaravgifter och skatter på konsumtion. Och som sagt ligger Sverige i år högst på 76%. Nästa år när värnskatten försvinner, nyliberalismen införs, Sverige kommer ner på tredje plats då av 41 länder som vi har tittat på i EU och OECD-länderna helt enkelt. Och snittet bland alla de här länderna ligger på 56% om man plussar ihop alla de här skatterna. Och med mitt förslag då så skulle den här marginalskatten på höginkomsttagare hamna på 51% i linje med Australien, USA och någonting. Jag har gjort ett urval här av jämförbara länder. Men något under snittet. Och hälften kvar då i någon genuin mening. Ja. Vi går raskt vidare till kapitalskatterna. Det vet vi från forskning att om man har en hög bolagsskatt så minskar det investeringarna. Bland annat för att det driver bort kapital till utlandet. Och att bolagsskatten till åtminstone hälften betalas av löntagarna, säger forskningen då, genom lägre löner. Och det är något som Finansdepartementet har skrivit under på.
Sen på individnivån så har vi kapitalinkomstskatten då, som gör det mindre lönsamt att spara och som dessutom då är olika beroende på vad man sparar i. Så vi har en snedvridning där också. Så jag föreslår att man helt enkelt halverar bolagsskatten från 21,4 till 10,7% och att kapitalinkomstskatten blir 15% över hela linjen från dagens huvudnivå. Vi kan titta här lite snabbt bara, det är lite olika på, om man har sådana här 3-12-inkomster så är det ju 20% idag. Reavinst på bostäder är 22%, övriga kapitalinkomster och ränteavdraget är 30%. Och jag föreslår att det här sänks till 15% över hela linjen och det är då en skattesänkning med 22 miljarder. Och fastighetsbeskattningen som jag vet Peter har lite synpunkter på också. Det ligger ganska mycket i linje med det här, men som nationalekonom är jag ju nästan tvingad att säga att det finns trots allt en poäng med att ha en viss fastighetsskatt. Det finns problem med fastighetsskatten också, det är inte så i och med att man har ingen inkomst att betala den med så att säga, direkt från fastigheten. Men grundproblemet är att när vi beskattar kapitalinkomster, om jag äger ett hyreshus, då måste jag beskattas för de inkomsterna som jag får från det här hyreshuset. Eftersom vi har en kapitalinkomstskatt. Men om jag då äger ett hus som jag också bor i, då har jag ju, jag betalar hyra till mig själv så att säga. Och för att vi ska få en symmetri så bör jag också betala skatt på den hyresintäkten som jag betalar till mig själv. Det är den grundläggande teoretiska anledningen till att vi bör ha någon typ av skatt på ägt boende. Och så har vi också det här med rörligheten då, att vi får inlåsningseffekter på grund av reavinstskatten och så stämpelskatten, den här rena transaktionsskatten då, när man handlar med fastigheter. Så jag föreslår då en skatt på villor och bostadsrätter som motsvarar 0,6% av taxeringsvärdet, så den är ganska låg då. Och det här har jag räknat fram att det blir, givet den här kapitalinkomstskatten som jag föreslagit på 15%, så ska det här på ett ungefär skapa en neutralitet mellan att hyra och att äga sitt boende. Och jag föreslår att man tar upp det här inom inkomstslaget kapital så att det blir just tydligt att det här är en hypotetisk kapitalinkomst som man har av att man bor i sitt eget hus. Och så såg det ut före skattereformen 1990 också. Men när det gäller hyreshus och kommersiella fastigheter, då finns ju inte den här logiken då att man har en dålig inkomst så att säga. Utan där blir ju den fastighetsskatten som numera finns på hyreshus och kommersiella fastigheter blir någon typ av dubbelbeskattning då i och med att man också betalar kapitalinkomstskatt och eventuellt bolagsskatt på inkomsterna från de här fastigheterna. Så de borde plockas bort då. Och dessutom även stämpelskatten borde avskaffas för att få igång lite rörlighet där. Ja, så här är lite siffror då. Idag är ju för småhus är fastighetsskatten 0,75% upp till ett tak. Och jag föreslår då att det ska motsvara istället 0,6% men utan tak. För både villor och bostadsrätter. Och det är framförallt för bostadsrätterna som vi har den stora skattehöjningen här då. Men samtidigt en sänkning för industrifastigheter och kommersiella lokaler och sådär. Ja, momsen, sista. Har vi två olika typer av problem. Det som vi brukar prata om är de här skattesatserna. Vi vet att det finns massa konstiga gränsdragningsproblem. Kryddväxter till exempel, om man köper basilika i en kruka. Det har nu Skatteverket sa att det var livsmedel om jag minns rätt. Och inte en växt som skulle vara 25%. Så det får massa konstiga effekter där. Men om man pratar med företag och sådär även momsexperter så säger de att det största problemet är egentligen den tredjedel nästan av hushållens konsumtion som inte omfattas av moms överhuvudtaget. Undantagen från moms som inte pratas om särskilt mycket. Och problemet där är att om man är undantagen, en bank till exempel, då måste de betala moms på sina inköp. Man får inte tillbaka den här ingående momsen som ju vanligtvis man ska få. Utan momsen är en kostnad och då får man allt investeringar, outsourcing, allt sånt här som görs utanför företaget blir 25% dyrare. Och det är ju extremt snedvridande. Så därför vill vi ha så bred skattebas för moms som möjligt. Så jag föreslår att man breddar skattebasen till att inkludera så mycket som går. Försäkringar, posttjänster, sjukvård, utbildning, även offentlig sektor. Och mycket av det här kräver ju beslut på EU-nivå då, på grund av momsdirektivet. Och att skattesatsen höjs till 25%. Ja, för att sammanfatta, jag sänker ju skatten på
arbete och kapital då med totalt 245 miljarder. Ja, som ni ser att det är jobbgrundavdraget till 40 miljarder, avskaffa statlig inkomstskatt 57 miljarder. Och det här är relativt 2019 då. Yes. Och för momsen så innebär det en skattehöjning med 75 miljarder då. Och så dessutom kompenserar jag pensionärerna för den höjda momsen, och om man sänker inkomstskatten så får man ju in intäkter från momsen också. Så det blir lite tekniska, beräkningstekniska ändringar här. Men totalt sett en skattesänkning på 170 miljarder, och räknar man med dynamiska effekter från sänkta marginalskatter och sänkt bolagsskatt landar kring 63 miljarder är min bedömning, så då hamnar vi på minus 107 miljarder. Och bara min sista poäng är att det här innebär ju då sänkt skatt på arbete och kapital och höjd moms. Jag tänker för att momsen är ändå, trots sina brister, en relativt bra skatt, och framförallt är konsumtionen relativt bra skattebas. Inte för att konsumtionsskatter gör det fortfarande mindre lönsamt att arbeta, men de gör det inte mindre lönsamt att spara. För om vi har en skatt, en moms, den höjer priset på dagens och med morgondagens konsumtion med lika mycket. Så min avkastning på en investering är ju precis lika hög även om man har en skatt på konsumtion. Men skillnaden mellan att ha en skatt på arbete jämfört med en skatt på konsumtion är att vi inte har incitament till inkomstomvandling. Ett exempel här, om vi säger att vi har 30% i skatt på arbetsinkomst, 0 på kapital och 0 på konsumtion, då är det ganska stora incitament för inkomstomvandling då, att låtsas som att arbetsinkomsterna egentligen är kapitalinkomster genom att starta bolag. Om vi istället lägger över de här 30% på konsumtion, då har vi inga incitament till inkomstomvandling. Men i övrigt så har vi samma effekter, att det är fortfarande lönsamt att spara, men det blir mindre lönsamt att arbeta. Den effekten är liksom svår att komma ifrån. Men jag tycker att det finns en poäng att ha en lägre skatt på kapital. För kapitalinkomster uppstår som, man har ju sparat av beskattade pengar. Och det är på så sätt som man får en avkastning från kapital. Och vi vill att det ska löna sig att spara och investera. Så jag tycker att vi ska fortfarande ha en lägre skatt på kapitalen på arbete. Och det är också det som jag föreslår. Men om man lägger över en del av arbetsbeskattningen till konsumtion, då kan man lösa en del av den här inkomstomvandlingsproblematiken. Ja, det här har jag sagt det mesta. Vi gör en skatteväxling och skattesystemet blir plattare och enhetligare, transparent och enklare, och vi får mer lönsamt att arbeta och spara och investera och så vidare. Stort tack! Tack så mycket, Jakob. Då tror jag att jag frångår mina tidigare instruktioner till panelen och skulle faktiskt bara vilja be Peter komma upp själv. Det är nämligen så att Peter har några bilder som jag tror blir svåra att se om vi är alla på scen samtidigt. Så om Peter får inleda så går alla upp sen efter hans presentation. Okej, tack för det. Då får jag scenen för mig själv i några minuter. Och tack för inbjudan och kommentera den här rapporten som jag tycker är välskriven, intressant, innehåller många goda delförslag till vad man kan göra med skattesystemet, och som man kan vänta sig av en doktor i nationalekonomi så är den också välgrundad i ekonomisk teori. Så jag känner mig hemma i huvudsak när jag läser rapporten. Dock är det några saker jag inte känner mig så hemma. Och om jag tänker på hur en nationalekonom skulle analysera ett skattepolitiskt problem, skulle han säga, vi har två mål här i världen, eller möjligen tre. Vi vill ha effektivitet, vi vill ha en hyfsad inkomstfördelning, och så vill vi ha ett system som är enkelt och som går att förklara för medborgarna. Och här är det då så i den här rapporten att ordet fördelning lyser i stort sett med sin frånvaro. Och det är ju legitimt i och för sig, för det är ju en värderingsfråga hur mycket man lägger i vikten av en jämnare inkomstfördelning och att skattesystemet omfördelar. Men trots allt är det vad vi brukar säga en av den offentliga sektorns grundfunktioner, att stå för någon sorts inkomstförsäkring eller vad man nu vill kalla det. Så jag tycker att det är värt att påpeka att den distinktionen inte finns med. Det andra där man inte riktigt känner igen sig är att när man analyserar en skattereform och vill säga att det här är en skattereform, då vill man ju gärna att det ska vara omfördelning inom ramen för givna utgifter som staten har. Då kan man säga att då är det en skattereform, vi ändrar på strukturen i skatten. Här är det en kombination av en skattereform och
att man gör någon, och en minskad offentlig sektor med ett par procent av BNP. Och det låter, det låter legitimt, men det är klart att analysen blir inkomplett, och man med lite taskigt kan man säga att det blir en form av önskelista. Det låter bättre än vad det kanske är. Vi får väl ut väldigt mycket av sänkta marginalskatter om vi också samtidigt minskar den offentliga sektorn. Och då borde man kanske i analysen också ja, vad är det vi ska dra ner på? Är det transfereringar, eller är det genuint kollektiva varor som polis och försvar och annat, där vi ju ser att det finns behov idag? Så att jag tycker bristen, det kanske är mera störd egentligen av att budgetbalans inte finns med i analysen. Sen en del av finansieringen kommer från dynamiska effekter, det vill säga att arbetsutbud, man utbildar sig mer etc. Och det är väl fullt legitimt, för det är ju liksom poängen med, det är därför man gör skattereformen. Sen måste man ju komma ihåg att de dynamiska effekterna är just dynamiska. Det vill säga att de uppstår inte i morgondag, utan de kommer gradvis över tiden. Och därför kommer i praktiken den som finansministern som håller i budgeten att behöva ta ställning under den anpassningsperioden, försöka ta ställning till hur skatterna ska sättas. Så att här har vi en reform som är underfinansierad med totalt 3%, sen räknar av BNP, sen kan man räkna hem 1% på dynamiska effekter, men de dynamiska effekterna kommer att uppstå över tiden. Jag tycker om vi jämför med 1991 års reform, så var en av anledningarna, tror jag, till att den var framgångsrik var att man relativt strikt höll sig till att det skulle vara budgetbalans. Man räknade in lite dynamiska effekter. Och sen så tröskade man igenom fördelningseffekterna och hade olika komponenter i reformen som gjorde att den som helhet var någorlunda fördelningsmässigt neutral. Och det var därför man kunde göra saker som sänka skattetrycket på arbete och annat. Man kunde kompensera det med en fastighetsskattereform och så vidare. Detta om helheten. Med detta sagt så finns det många delar, eller jag kan säga huvudanslaget i det här skattereformen som jag sympatiserar med. Och jag uppfattar att huvudinslaget är sänkta marginalskatter på arbete, och framförallt de marginalskatter i de högre inkomstskikten. Där kostar det lite för statskassan, och man får ut relativt mycket incitamentseffekter av det. Och överföring av skattetrycket till skatt på konsumtion, som ju också är skatt på arbete, som Jakob sa, men som jag säger, inte är då skatt på kapitalinkomster. Och jag tycker det är värdefullt att se att så pass mycket av det man kan ta in på, alltså det här med momsen är ju egentligen två saker. Det ena är att vi har olika momsskattesatser. Och om man tar bort den differentieringen, som ju är tekniskt väldigt lätt att göra, så vinner man ganska mycket. Sen finns då de här momsundantagen, och de är väl tekniskt svåra att hantera. Jag vet att jag har varit med i en utredning som skulle ha nått åt skatten på bankområdet. Och det är ju inte lätt, det är inte lätta tekniska problem, och det är ingenting som kommer att finnas på plats i morgon dag. Det är bra att man tittar på momsundantagen, men man ska nog inte vänta sig att de kommer att bidra till statskassan än på några år. Men då är det intressant att se hur mycket man kan dra in på att höja upp momsen till och kulturmoms och vad det nu är till den nivån. Så detta om mitt allmänna intryck. Sen tänkte jag då ägna ett par minuter att prata åt lite kapitalskatter, men framförallt fastighetsbeskattning, för att bidra med någonting lite mer specifik egen synpunkt. För om kapitalbeskattningen så kan man ju konstatera att den nominella skattesatsen är 30%. Men i praktiken så är ju de, bortsett från ränteavdrag, så är det ju inte mycket som beskattas fullt ut. Vi har ISK, vi har reavinstskatt som är 22% och betalas först när vinsten realiseras och så vidare. Så att mot bakgrund av det så tycker jag kanske från mitt perspektiv så är inte behovet av att ytterligare sänka kapitalinkomstskatten särskilt stort. Och till det bidrar också då att jag har lite fördelningsmotiv i mitt bakhuvud och vet att kapitalinkomsterna är så koncentrerade i de övre inkomstskikten. Så att om man både sänker marginalskatterna på arbete och dessutom sänker kapitalskatten, så får man en väldigt fördelningsmässigt sned reform. Dessutom finns då det incitament till inkomst
omvandling. Om vi har allt för stort gap mellan skatten på arbete och skatten på kapitalinkomster, så finns småföretagare och 3:12-regler och allt möjligt. Så att jag skulle vilja vara försiktig med nivån. Däremot skulle jag vilja diskutera strukturen på kapitalbeskattning. Och där kan man väl enkelt uttryckt säga att det finns liksom två ansatser. Det ena är att man använder en schablon och säger att vi tittar på förmögenheter och säger att det finns någon förväntad avkastning som förmögenheten registrerar och den beskattar vi. Så fungerar ju ISK egentligen. Det är en fast skattesats på ett kapitalvärde. Det blir enkelt. Man slipper inlåsningseffekter. Men problemet är naturligtvis att det blir mindre träffsäkert. Om man istället går på realiserad avkastning på kapitalvinster beskattas när de realiseras, utdelning från aktier beskattas när den realiseras och så vidare. Man får mera träffsäkerhet på det sättet. Dessutom är då staten med och delar risken, kan man säga. Får vi en överavkastning så går en del bort i skatt, men gör man en förlust så är också staten med och tar en del av den skatten. Det där är ingen avvägning som är alldeles självklar, men jag tycker kanske att tittar man på skattesystemets arkitektur som helhet, givet att man har ISK som man har infört under, som det verkar finnas politisk enighet om, så är frågan, ska man inte också i övrigt gå den vägen? Jag lutar åt det, men jag är inte övertygad. Så, fastighetsbeskattningen. Och mina synpunkter där hänger ihop med det jag sa allmänt. Då kan man ju, då vet vi ju att den gamla fastighetsskatten, när fastighetspriserna drog iväg på 2000-talet, blev omöjlig för politikerna att försvara. Alla ekonomer älskade fastighetsskatten, men politikerna stod inte emot trycket. Och kanske på goda grunder. Därför att det belopp man skulle, villaägarna skulle ha betalat i kronor och öre, drog verkligen iväg på ett oförutsägbart sätt på några år. Och då är frågan, hur kan vi få en fastighetsskatt som både uppfyller kraven på neutralitet i stil med det som Jakob har skissat, men som samtidigt uppfattas som legitimt. Jakob föreslår nu att 0,6% på taxeringsvärdet, vilket i princip har samma inbyggda problem som den gamla fastighetsskatten om i framtiden fastighetspriserna skulle fortsätta att dra iväg. Jag sympatiserar med den idén om att det ska vara proportionellt mot taxeringsvärden, men tycker att man istället ska tänka som man gör med ISK, nämligen att det här ska ju fånga en marknadsmässig avkastning. Ja, den avkastningen varierar över tiden. Och statslåneräntan är ju ett hyggligt mått på den aktuella avkastningen. Så varför inte låta skattesatsen, precis som på ISK, följa, även på avkastningen från fastigheter, följa statslåneräntan med ett tillägg på 1% kanske. Och för att ytterligare göra det förutsägbart och inte, så kan man ju laborera med långa medelvärden. Man behöver inte låta årets statslåneränta vara gällande. För den kan ju snabbt dubbleras och tredubblas, och då skulle skatten också tredubblas. Utan ta ett 5 eller 10 års glidande medelvärde och gör samma sak med taxeringsvärden. Man har fortfarande kvar den grundläggande neutraliteten, men man får ett system som är mycket, mycket mjukare. Och sen kan man eventuellt ha ett tak i förhållande till beskattningsbar inkomst för att lösa skärgårdsproblemen och någon uppskovsregel. Och låt mig visa vad det där skulle ha fått för effekter. Här är två grafer. Den gula kurvan är utvecklingen av fastighetsprisindex. Det vill säga det är så som fastighetsskatten skulle ha utvecklats om den hade varit en fast procent av taxeringsvärdena. Och ni ser här i mitten på 2000-talet när den bröt samman, det var då som fastighetspriserna drog iväg. Om vi istället hade en skatt där man hade en rörlig ränta multiplicerat med taxeringsvärdet, då visar den blå grafen. Den är alltså fastighetsprisindex multiplicerad med statslåneräntan plus 1%. Det vill säga, hade vi haft ett system som fungerar precis som ISK, då hade skatteuttaget i kronor och öre följt den blå kurvan. Det vill säga, det hade faktiskt varit lägre idag än det var i början på 90-talet. Det hade ökat lite grann här i slutet på 2000-talet och sen fallit tillbaka. Och det är klart, det är helt enkelt beroende av, det avspeglar ju de fallande räntorna. Det är också de fallande räntorna som är huvudförklaringen till att fastighetspriserna har stigit så mycket.
Så jag tror det här är det är min passning till herrar politiker som kommer sen, att det här är någonting som är värt att tänka på. Och sen är väl egentligen bara frågan, om man nu inför det här, ska vi också ha en kapitalvinstskatt? Man kan tänka sig att kapitalvinstskatten har ju sina fördelar för att den kan vara träffsäker och uppfattas antagligen som rättvis av medborgarna, därför att det fångar inkomster som de faktiskt har. Man kan kombinera den där genom att bara ta kapitalvinstskatt på övervinster, så att säga. Vinster utöver det som redan är bortskattat genom den fastighetsskatt jag har tänkt mig. Det är en möjlighet. Jag har ingen så alldeles bestämd uppfattning. Det krånglar ju till världen lite grann när den där skatten ska beräknas. Men det får ju inte alls lika starka inlåsningseffekter som dagens kapitalskatt, eftersom det kronor och öre kommer vara mycket mindre som tas ut. Och sen tycker jag då att man ska bibehålla ränteavdragen. Jag tycker att fastighetsskatten på hyresfastigheter ska avskaffas och det här systemet ska gälla även för bostadsrätter. Så, tack för mig. Då skulle jag vilja be hela panelen att komma upp. Jag kan ställa mig här på kanten kanske, så ser jag er också. Så, tack så hemskt mycket för detta. Då är det som sagt dags för herrarna politiker, som Peter just sa, att komma med sina kommentarer. Antingen samlat om hela skattereformen, eller om ni vill fokusera på en enskild del. Men gärna en liten kortfattad samlad kommentar också. Emil, om du vill börja. Ja, jag får väl sälla mig till de som tackar för en välskriven och intressant rapport. Det är precis sådana här inspel som behövs i ett läge där vi nu förhoppningsvis snart kommer sätta igång med arbetet att se. Finns det förutsättningar att komma överens om ett förnyat svenskt skattesystem där vi kommer överens brett om ett antal nya grundläggande principer? Det vore rätt sak att göra. Det finns ett litet problem med rapporten, och det är att verket kan fördelas i 170 miljarder delproblem. Rapporten är kraftigt underfinansierad, som tidigare sagt på denna scen, och det är ju helt enkelt så att ska man komma överens brett över blockgränsen, så är det sannolikt så att i det läge man kommer överens, att den överenskommelsen behöver vara statsfinansiellt neutralt, mer eller mindre. Sen så har vi ju olika åsikter om vi ska höja eller sänka skattetrycket i det här landet. På den tiden jag la budgetmotioner i opposition förra mandatperioden, så hade ju Centerpartiet det lägsta skattetrycket av alla budgetmotioner. Vi vill alltså steg för steg sänka det svenska skattetrycket, sänka skatten med 13 miljarder den senaste budgeten. Men i det läge där man kommer överens, och om man fortfarande har hoppet att kunna sluta en överenskommelse, både Moderaterna och Socialdemokraterna är med, och jag när fortfarande en sån förhoppning, då tror jag att när man kommer överens, då behöver den vara statsfinansiellt neutral. Annars ringar rapporten in de breda dragen i det som behövs i en ny svensk skattelagstiftning. Vi behöver sänka marginalskatterna, vi behöver flytta skattebörda, kanske primärt från arbete till konsumtion och andra mer stabila skattebaser. För vi ser ju ett tryck på ett flertal skattebaser, där skattebaser är rörliga, där det är allt tydligare konkurrens gentemot andra länder, och där vi helt enkelt måste hålla ett konkurrenskraftigt skattetryck. Så är det inte idag. Kanske framförallt när det gäller marginalskatterna, men det finns även andra delar i den svenska skattelagstiftningen som behöver justeras nedåt. Varmt tack för detta. Niklas, ja, tack så mycket. Att micken kanske på så här. Ja, det var en man på framväg här och skulle visa detta. Jag får väl vänta med mina synpunkter på Emils synpunkter och kommentera rapporten då. Och överlag tycker inte jag att det är ett problem att man tar ut en riktning att vi ska ha ett något lägre skattetryck i Sverige. Det är kanske ingen överraskande synpunkt att Moderaterna har den uppfattningen att det är en god ansats när man börjar, att skattetrycket behöver bli lägre. Det har vi varit tydliga med när vi har presenterat vårt eget skattereformsarbete och så vidare. Om man tittar på förslaget som sådant, så har ju Jakob och jag under väldigt många år nu ägnat oss åt politiska debatter med och mot varandra emellanåt, och det är ju ingen hemlighet att kanske min utgångspunkt är något mer praktisk och lite mindre principiell till sin karaktär.
Och så tycker jag väl också att man skulle kunna behöver förstärka eller komplettera detta med så att säga vilka konkreta stora samhällsproblem är det just nu vi behöver lösa för någonting. Och då kan man ju säga två eller tre tycker jag. Den ena är ju att vi nästa år förväntas ha lägst tillväxt i hela Europeiska unionen per capita. Det behöver en skattereform på något sätt adressera så att säga. Det är inte hållbart för ett land med Sveriges ambitioner att ha så låg tillväxt. Det andra bekymret som behöver adresseras är ju någon form av mycket stort, djupt växande utanförskap, segregation eller kalla det vad man vill, så att säga, ett samhälle som glider isär och så vidare. Det behöver ju också adresseras inom ramen för en skattereform. Och det tredje då, som man kan diskutera om det är ett problem av samma karaktär, men åtminstone någon form av krympande legitimitet eller ökande misstro så att säga kring så att säga, om man får vad man betalar för och så vidare. Och det här är ju världen som inte står i motsatsförhållande tycker jag till de slutsatser som rapporten drar och så, men som man kanske behöver så att säga skruva på ett antal av förslagen för att få ökad träffsäkerhet mot de samhällsproblem som vi faktiskt har. Och om man då ska välja att kommentera en sak som jag menar, jag kan instämma i vad båda föregående talare har sagt, att det är ett både fräckt och intellektuellt bidrag till diskussionen. Jag är ju skeptisk, och det är känt för många här inne, till den här grundavdragskonstruktionen som idé. Och det är av några skäl som jag nu ska ange. Det ena är att jag tror att en stabil och välfungerande välfärdsstat som Sverige ska vara ska bygga på principen att alla bidrar till välfärdsstaten och alla får ut någonting. Och det kan låta väldigt socialdemokratiskt, men när man gör sådana här grundavdragskonstruktioner så finns det risk att man bryter upp en del i det kontraktsförfarandet, så att säga att vissa personer då inte bidrar alls. Och sen över en viss punkt börjar man bidra. Det tror inte jag är bra att göra på det sättet. Jag tror också att det kommer skapa väldiga problem kring den här brytpunkten med olika bidragssystem och transfereringssystem och svartarbetssystem och så vidare. Jag tror mer på att man ska fördjupa, och jag tycker att det Jakob har konstaterat ett antal gånger förut. Man kan förenkla jobbskatteavdragskonstruktionen, men man bör kanske till och med fundera på så att säga om man mer ska övergå till ett nytt system eller negativ income tax för att lösa en del av de arbetsmarknadsproblem vi har. Det tror jag är en bättre väg framåt för att adressera de problemen vi har på arbetsmarknaden med integrationen än en grundavdragskonstruktion som jag tror kan vara beskaffad med många olika problem. Den övergripande inriktningen att skifta så att säga, skatteintäkter från skatt på arbete till skatt på konsumtion är klok. Jag menar, det är vad varenda expert säger och all internationell rådgivning går åt det hållet. Och då kan man ju då säga att det gör ju även Moderaternas budget, om man ska ta det lite kortare perspektivet så att säga, med höjd moms och höjd sänkt skatt på arbete. Så att den huvudinriktningen tror jag är mycket, mycket klok. Så att det skulle vara mina korta samlade kommentarer kring rapporten. Mycket bra. Tack så hemskt mycket. Jakob, jag gissar att du kanske vill bemöta något av detta. Vi har pratat om att den är underfinansierad, att du kanske borde vara mer praktisk, det är för lite omfördelning. Vad har du att säga? Ja, många bra synpunkter. Vi börjar med det här med statsfinansiellt. Det är lite olika approach man kan ha till skattereform, och jag tycker det finns en poäng i båda. Det finns definitivt, man kan definitivt tänka sig en intäktsneutral reform som skulle, som århundradets skattereform, som till och med höjde skattetrycket med någon miljard. Man skulle till och med kunna tänka sig någonting sånt, men som skulle få väldigt bra samhällsekonomisk effekt genom att göra mer enhetlighet och platta till skatter och så vidare. Men det hade ju blivit en tråkigare reform så att säga. Det ligger någonting i det. Det blir lite av en önskelista att peka ut en riktning. Liksom, vad skulle behöva. Timbros uppdrag är att peka ut en lite mer långsiktig reformagenda så att säga, snarare än något som kan bli verklighet nästa år eller sådär. Som sagt, det var den bedömning jag gjorde, att för att kunna ta ner skattesatserna på ett rimligt sätt, till exempel marginalskatterna till en nivå som är mer internationellt normal, och för att kunna få de här ordentliga sänkningarna av kapitalskatter och så vidare, som vi vet har väldigt bra tillväxteffekter. Det är svårt att inte göra det i en reform som inte också innehåller sänkt skattetryck. För om man skulle göra det i en statsfinansiell neutral reform, då skulle man ju behöva höja skatterna på så att säga vanligt folk väldigt mycket och istället sänka skatterna på kapital och höga inkomster. Och det skulle nog vara så att säga svårt politiskt. Men man kan göra olika bedömningar här. Sen fördelningsaspekten. Ja, jag ser väl lite grann som att det hänger ihop med skattetrycket också. Att
den svenska välfärdsstaten omfördelar ju framförallt genom att den drar in tre platta skatter, arbetsgivaravgifter, moms och kommunalskatt. Och sen så fördelar den ut det genom olika typer av välfärdstjänster och socialförsäkringar och så. Så på så sätt innebär inte min reform någon dramatisk förändring av det, utan det hänger ihop lite grann med det jag sa från början om vilken syn man har på statens storlek och så vidare. Och då kommer ju också fördelningsfrågan in naturligt där. Niklas synpunkter på grundavdraget. Jag tror inte man ska överdriva vilken skillnad det innebär gentemot dagens system. För idag har jobbskatteavdraget innebär att som mest så slipper man betala skatt på de första 108 000 som man tjänar varje år. Om man ligger på ungefär 400 000 i årsinkomst så slipper man betala skatt på de första 108 000. Så för de personerna höjer jag det till 120 000 helt enkelt i ett jobbgrundavdrag. Så det innebär ju, man kan se det som att ett förstärkt jobbskatteavdrag framförallt för mer låginkomsttagare då, och kraftigt sänkta marginalskatter för den gruppen i och med att kommunalskatten blir ju noll i princip. Men samtidigt så skulle man ju, Niklas pratade om att alla ska bidra, så det blir lite som Mitt Romney pratade om de 47% som inte betalar inkomstskatt och så vidare. Men i och med att vi nu synliggör statliga inkomstskatt, den statliga löneskatten, som jag kallar arbetsgivaravgifterna, vi synliggör arbetsgivaravgifterna med den här reformen, så skulle ju personer se då att man faktiskt betalar den skatten. Så att jag ser inte det som ett jätteproblem där. Ja, jag kan säga en chefsekonom på Timbro som hade föreslagit ett höjt skattetryck hade fått problem i sin löneutvärdering. Har du procent? Provision på skatten. Exakt. Nej, men jag tänkte att vi kanske ändå ska fokusera lite grann på den här frågan som skatteväxling, för den är ju ganska central här. Om vi ändå ska börja någonstans i principerna kring vad som faktiskt ger ett gott skattesystem i sin helhet, så har ju alla debatter hittills fokuserat väldigt mycket på arbete och kapital. Det har ju varit det som i alla fall i den offentliga debatten har varit helt dominerande. Medan just frågan om skattekonsumtion och moms och så har ansetts väldigt teknisk och sådär. Men jag uppfattar ändå, åtminstone i Centerpartiet, att det finns en sån diskussion nu. Centerstudenter var ju på er tidigare med att ni borde bli mer pro-market än pro-business. Kan inte du utveckla lite grann hur du ser på den frågan kring vikten av enkelhet kontra att man kanske behöver göra undantag för att kunna göra riktade satsningar? För att adressera sådana problem som du var inne på, Niklas, kring att det finns vissa utmaningar. Nej, men om vi tar själva växlingsdelen, så jag ser en av de själva grundförutsättningarna för varför det är viktigt med det här bredare perspektivet, det är att, och en bredare överenskommelse, det är just att kunna växla skattebörda primärt bort från arbete och till andra mer effektiva skattebaser. Den stora bulken här finns ju i att växla från arbete till konsumtion på ett eller annat sätt. Det tror jag är rätt sak att göra. Och jag tror också att det här bredare greppet, det är det som är vägen fram för att liksom klara av att göra det. För att om man försöker göra detta ensidigt eller med väldigt små majoriteter, så det är väldigt lätt att lyfta upp liksom ett särintresse eller något annat och säga att den där momshöjningen eller den där punktskatteförändringen och så vidare, den är dålig på grund av X, Y, Z, och sen så har du en politisk diskussion som blir väldigt svår. Så att jag tror att det är rätt sak att göra att förflytta från primärt arbete till andra skattebaser, primärt konsumtion. Sen så finns det också, tror jag, alla andra att titta på inom ramen för försiktighet och steg för steg och så vidare. Det här är politiskt känsligt, men att titta på fastighetsbeskattningen, för att, och kanske framförallt ur perspektivet att så som det ser ut idag och så som det slår i olika delar av landet och så vidare, så kan ingen som analyserar dagens fastighetsavgift kan säga att det här är ett rimligt, rättvist system. Det här ska vi inte ändra i överhuvudtaget. Så där finns också anledning, tror jag, att titta vidare. I syfte att hitta utrymme för att substantiellt sänka skatten på arbete. Hur ser Moderaterna på frågan om fastighetsbeskattning? Niklasen, du vill ta den boken. Jag kanske ska svara på den här momsfrågan först, som ju är mer relevant, tror jag. Det är viktigt att bara komma ihåg, nu har vi inte bilderna bakom oss här, men när man pratar med nationalekonomer så är de ibland något förvirrade kring, så att säga, skattebasernas storlek. Och
fastighetsbeskattningen spelar ganska liten roll för de offentliga finanserna, medan momsen spelar en mycket stor roll för de offentliga finanserna. Så man måste lägga sin energi på rätt sak, och det gör ju även den här rapporten i huvudsak, så att säga. Det vill säga att man kan hålla på med väldigt långa diskussioner om fastighetsbeskattningen och sluta med ungefär samma offentligt finansiella resultat, för det ger lite pengar även om fastighetsskatten är hög i relation till andra skattebaser. Och det jag har ju en stor förhoppning om att Emil och jag tillsammans med andra människor ska få ett bättre skattesystem på plats någon dag i Sverige. Och ifall Centerpartiet är ju ändå en drivande kraft kring att vi har rätt många avsteg i den skattemodell som vi har. Och det är ju glädjande om man kan ta steg bort från det. Och det är ju två stora nackdelar med alla de här undantagen som beskrivs. Den ena är ju att skapa mindre ekonomisk effektivitet. Det är vi alla bekanta med. Det andra som kan tyckas vara en konstig uppfattning att ha eller sådär, men jag jobbade ändå med skattefrågorna på Finansdepartementet och under några år, och när vi skulle införa olika typer utav såna här särregleringar, man kommer ihåg att det ockuperar ju hela den politiska verksamheten också, för att genomföra ett dåligt förslag är alltså mycket svårare än att genomföra ett bra förslag, så man får lägga ner liksom månader av så att säga beräkningar, retoriska finter, bråk med EU och andra saker för att få igenom såna här olika särlösningar. Och det liksom låser hela det politiska maskineriet. Och där är vi kanske någonstans i dagsläget läget också. Så att säga, mer enlighet i momssystemet. Det tror jag också man får med sig. Nu sitter ju några representanter från här, så jag undviker ögonkontakt. Men, stora delar av näringslivet. De flesta företagare, så att säga, det är den absolut vanligaste synpunkten man möter. Så att säga, att momssystemet är för krångligt. Det bara är så. Och så får man då givetvis jobba genom detaljerna så att det verkligen blir en konsumtionsskatt och inte en produktionsskatt och sådana saker. Så då till fastighetsbeskattningen, så har vi egentligen redan svarat på den. Ja, man kan säkert göra vissa förändringar, men så att säga, värdet av det står inte i proportionalitet till vad det betyder för offentliga finanser. Och man måste komma ihåg legitimitetsfrågan i skattesystemet. Det var en väldigt impopulär skatt. Jag tror att det är viktigt i sådana fall, hur man än gör, så är det väldigt viktigt att värna den lokala anknytningen så som fastighetsskatten är utformad i kanske de flesta, men åtminstone väldigt många länder, att den fastighetsskatt man betalar, den går till förskolan man använder eller äldreboendet eller vägarna eller någonting annat. Jag tror att det finns mycket låg acceptansnivå för att stoppa in stora och i viss mån oförutsägbara skatteutgifter in i offentliga finanser brett. Men om den har en lokal anknytning, så tror jag att det finns större förutsättningar att utveckla fastighetsskatten. Peter, ser ut som att du vill komma in. Alltså, jag kan inte låta bli att säga ett par ord om fastighetsskatten. För det första tyckte jag att jag tog legitimitetsproblemet på största allvar genom att man måste ju fråga sig, var kommer den bristande legitimiteten ifrån? Vad jag förstår handlar om två saker: bristande förutsägbarhet och finansieringsproblemet, så att man får inte kontanter i handen som man kan betala skatterna med. Men jag menar att har man en förutsägbarhet, då har man också möjlighet att planera för det. Och att kombinationen av en rörlig skattesats och glidande medeltal tycker jag går en väldigt lång väg mot att skapa legitimitet. Och då kan jag ju tycka att det är politikernas uppgift att förklara detta för medborgarna istället för att krypa bakom medborgarna, så att säga. Och jag tycker också att det inte är riktigt korrekt att säga att det är lite pengar det handlar om. Säkert inte om man tar med bostadsrätterna, så handlar det väl om 25 miljarder eller något sånt tillsammans i ditt reformförslag, och det är inte peanuts i sammanhanget. Och jag tycker heller inte att det kan vara någon kan tycka att det är legitimt att ett litet radhus långt ut i en förort och en stor bostadsrätt eller en stor villa i Djursholm eller Bromma eller någonting sånt betalar samma fastighetsskatt. Det tror jag egentligen ingen som uttrycker på det sättet tycker är legitimt. Ska vi ändå göra en sista kommentar apropå det här med momsen? För det är ändå en, som sagt, lite grann av en huvudpuck i den här rapporten. Jakob, om jag ska vara lite djävulens advokat, så såg jag att Mats Persson, som är ekonomisk politisk talesperson för Liberalerna, han fick svara på ett antal frågor med anledning av din skattereform. Och då uttryckte han också någon slags allmän viljeriktning kring att han tyckte att det lät klokt det här med att man ska ha liksom mindre momskrångel, men att det faktiskt också finns just starka skäl till att stödja vissa branscher. Till exempel restaurangbranschen, som jag anställt många som idag står långt utanför arbetsmarknaden. Inte det en ganska rimlig invändning? Man kan ju teoretiskt, om man verkligen letar i läroböckerna, hitta vissa liksom anledningar till att ha differentierad moms. Men jag säger att i praktiken så väger nackdelarna över. Vi har
Vi får den här lobbying, gränsdragningsproblemen. Det var ju 25% i moms 1991, men redan året efter, jag tror att det var Centerpartiets fel, så införde man nedsatta momssatser. Och sen så rullar det här liksom på. Och det blir ofta då, men om en bransch får nedsatt moms, då kräver en annan det också. Då är det lägre moms på turism och kultur och sånt där. Jag tror de här sightseeingbussarna som åker runt här i stan, det är 6% eller något sånt där. Och då sa de här naturguiderna, bäversafari och så vidare, men då måste vi också ha nedsatt moms. Och så rullar det här på liksom, transporterna i skidliftar, då får man den diskussionen. Är det en transport upp för backen så att det är 6% i persontransport, eller är det nöje som man, nej, 12% i persontransport, eller åker man neråt så är det 6% i idrottsmoms. Ja, man får alla de här problemen. Så därför och det krävs ju visst politiskt mod och vilja att faktiskt säga, men vi har den här principen om en enhetlig moms som vi håller fast vid. Om man då vill stödja sysselsättning och så vidare, då är det bättre att göra det med reformer som riktar sig till individer snarare än till branscher. Till exempel genom det här jobbgrundavdraget. Så om jag förstår det så handlar det här inte bara om att det skapar en massa merkostnader för företag kring att det är krångligt, så att det är mycket administration, utan att det också handlar lite om hur det politiska systemet fungerar. Ja, verkligen. Och vad lägger företagen sitt fokus på? Är det att ha ett generellt bra företagsklimat, eller handlar det om att få fördelar för just sin bransch? Och där har näringslivet i Sverige varit väldigt bra, är fortfarande väldigt bra på att peka på intresset för hela näringslivet som helhet, allmänintresset. Socialdemokraterna har ju varit väldigt tydliga med vad deras viljeriktning är när det kommer framförallt till kapitalskatter och olika slag. Vad skulle ni säga är mest angeläget om man ändå tittar på hela det här komplexet kring kapitalskatteområdet? Är det sänkt bolagsskatt, eller är det sänkt reavinstskatt, är det skatt på utdelning, Emil? Ja, men jag skulle nog säga att när det gäller kapitalskatterna så dels så måste vi måste benchmarka, och vi har ju sett till att ha framförallt bolagsskatten på konkurrenskraftig nivå gentemot viktiga konkurrentländer. Det måste fortsätta. Om man jämför kapital och arbete så ser jag ett större egenintresse i att substantiellt relativt andra skattebaser sänka skatten på arbete snarare än kapital. När det gäller kapital då är det mer utformningen av skatten inom ramen för att man hela tiden måste se till att de ligger på konkurrenskraftiga nivåer. Så. Men det har vi ju sett, det ser vi i rapporten och nu under diskussionen, att det är en förhållandevis spretig flora beroende på i vilket fack inom kapitalbeskattningen en inkomst landar. Där tror jag att det finns kloka argument för att åstadkomma mer av en enhetlighet, och att man helt enkelt moderniserar innehållet och uttaget av kapitalbeskattningen. Till skillnad från då, till exempel arbete, så vi ska absolut inte höja några skatter, och varje gång finansministern är ute i det så är hon ute i ogjort väder. Men jag ser framförallt att det här är en fråga om utformning, tillämpning, snarare än att substantiellt sänka den svenska kapitalskatten i dagsläget. Jag outar dig, för igår på Twitter så skrev du så här: betygsätt svenskt företagsklimat och ge tips om vad jag tycker de som vill höja kapitalskatterna ska göra. Svar: lägga sin värdefulla tid på annat. Och ändå ganska tydligt. Så skrev du. Det var nästan inga likes. Jag gillar. Ja, Peter eller Niklas, har ni några kommentarer på det här området? Nej, men alltså jag tycker inte det finns, om vi pratar om den personliga kapitalinkomstskatten, så tycker jag att problemet med att man kan omklassificera arbetsinkomster till kapitalinkomster är tillräckligt allvarligt och håller på att bli allvarligare för folk av min typ, höll jag på att säga, som sätter sig på konsultbolag och tar ut saker och ting som utdelningsinkomster. Så, men jag tycker att 3:12-reglerna och dess tillämpning, alltså det kommer aldrig att gå och hitta något perfekt regelverk, och därför får skatteincitamenten till inkomstomvandling inte bli för stora. Så därför tycker jag inte att det finns utrymme för att sänka skatterna. Och vi ser att utdelning från småföretag är en allt större andel av inkomsterna i den högsta decilen. Och om man som jag bryr sig lite grann om inkomstfördelning, så tycker jag det är ett problem. Så att inte sänka den allmänna nivån. Ja. Niklas? Nu då ska jag göra anspråk på tankeförmågan här lite grann kring beskattningen. Därför att det är ju på ett sätt så att fåmansbolag betalar 20% skatt. Men det är ju
många levebrödsföretag som gör det, och då gör man det på insatt kapital eller på sina lönekostnader, och det är ju fine så långt. Det som är viktigt för en ekonomi, eller som svenska ekonomin behöver, det är ju fler väldigt framgångsrika entreprenörer. Och de betalar inte 20% skatt på sina kapitalinkomster. Det gör ju, om man har ett väldigt stort löneunderlag i en ICA-handlare så gör man ju det. Eller om man har stoppat in väldigt mycket pengar. Men om man har en väldigt framgångsrik idé som genererar stora intäkter, vilket Sverige behöver, visar också all modern sån här nationalekonomisk forskning, så att säga, att det är det som är jobbskapande och tillväxtskapande över tid i ekonomin. Då behöver man det, och de möter ju inte de här skattesatserna, de möter ju den fulla inkomstbeskattningen, för kapitalbeskattningen på högre inkomster är den fulla inkomstskatten, det vill säga upp mot 70% ungefär, för de har ju inga pensionspengar eller sånt där. Så att kapitalskatten på framgångsrika entreprenörer i Sverige är ju ungefär 70%, inte 20%. Och det är väldigt högt i ett internationellt sammanhang. Och sen finns det då takbelopp i det. Det är 100 inkomstbasbelopp för de som tar utdelningar, och det är 90 inkomstbasbelopp för kapitalvinster. Och då blir det 30%, inte 20%. Så att det är så att säga att det är de riktiga kapitalskatt. Och det är de, tror jag, är ett stort problem för ekonomin. Inte de här 20% på löneunderlaget eller insatt kapital, inte de här 25% på passivt ägande i onoterade bolag och så vidare, utan så att säga de väldigt höga skattesatser som framgångsrika entreprenörer möter. Det skulle man kunna göra någonting åt. Och då vore det absolut enklast givetvis, sen ifall det är politiskt möjligt en annan sak, det är ju den statliga inkomstskatten, och där gör ju rapporten ett kraftigt häv då, så att säga. Men jag tror att man måste ha rätt för sig. Sen den här typen av företagande som du pratar om, det är också viktigt att det har rimliga spelregler och så. Där är väl spelreglerna rätt goda idag i Sverige. Men för det vi verkligen behöver mer av i Sverige, det vill säga riktigt framgångsrika entreprenörer som på sikt bidrar till ekonomin, på sikt kan anställa många människor, där är våra skatteregler både oförutsägbara, för man vet inte om man kommer över de här takgränserna, men också höga skatter internationellt sett. Så där behöver man göra något, och det bidrar den här rapporten till. Hur stort är det här problemet egentligen? Man brukar ju ofta säga att Sverige är ett litet exportberoende land, att vi är kanske mer beroende egentligen av ett särskilt goda villkor för just precis den kategori av entreprenörer som Niklas pratar om. Mm. Eller är det bara helt luft allt detta? Nej då, jag tror att man ska jobba med både bolagsskatten och kapitalinkomstskatten. Traditionellt i statliga utredningar så här, det har man ju pekat på. Sverige är en liten öppen ekonomi, framförallt så måste det lönas att investera i Sverige. Och då ska man ha en låg bolagsskatt. Och det här med kapitalinkomstskatten har man inte tyckt varit så intressant eller viktigt. För det, även om folk i Sverige inte sparar eller startar företag, så kommer det bara in internationellt kapital och fyller upp liksom. Men jag tycker den här entreprenörskapsaspekten är ju väldigt viktig då. För de som är aktiva ägare i Sverige betalar ju antingen kapitalinkomstskatt eller i värsta fall då till och med arbetsinkomstskatt. Så därför är det väldigt viktigt att jobba med både bolagsskatten och kapitalinkomstskatten. Vi vet att bolagsskatten påverkar investeringarna väldigt mycket, och kapitalinkomstskatten spelar väldigt stor roll för entreprenörskap och företagande och aktivt ägande och allt sånt där. Det är klart man får en inkomstomvandlingsproblematik där. Det måste man ha med sig. Samtidigt tycker jag att det finns en koppling till det här med fastighetsbeskattningen också. För har man en väldigt hög kapitalinkomstskatt, då måste man ju också ha en väldigt hög fastighetsskatt för att vi ska ha den här neutraliteten mellan att hyra och att äga sitt boende. Så att då får man ju liksom en annan, så att säga, diskrepans där. Så därför ser jag det som att om man har en låg kapitalinkomstskatt, jag föreslår 15%, då kan man ha också en relativt låg fastighetsskatt, jag föreslår 0,6% av taxeringsvärdet. Den förra fastighetsskatten var ju 1% och tidigare 1,5% och sådär, betydligt högre. Så att då kan man liksom komma runt den problematiken genom att ha en lägre kapitalinkomstskattesats. Så det finns flera aspekter här. 130% i nominell skatt och har ISK-regler, så skulle du få 0,45 eller något sånt i fastighetsskatt om du inför den idag. Men sen är det klart att räntorna stiger väl rimligen. Ja, precis. Det är ett poäng. Niklas, du var inne på det här med den statliga inkomstskatten och så, men jag vänder mig till dig ändå, Emil. Hur ser du några förutsättningar för att gå vidare? Det har ju varit väldigt kattrakande bara med att ta bort värnskatten, som är trots allt var en ganska oälskad skatt. Och som sagt, nu kommer vi vara tredje högst i det inkomstlaget i världen, och det beskrivs ändå som ett liksom nyliberalt helvete som sänker sig över Sverige. Hur goda är förutsättningarna för att gå vidare nu? Handlar det bara om att hålla emot eller hålla igen, eller kan man tänka sig att man faktiskt skulle kunna göra en offensiv på det här området?
Nej, men jag ser ju en av de grundläggande anledningarna till att överhuvudtaget sätta sig ner och försöka få ett nytt skattesystem på plats, det är ju alltså att substantiellt förflytta skattekraft eller skatteuttag från arbete till andra skattebaser. Där tycker jag mig se något av en konsensus när det gäller den svenska skattediskussionen, kanske framförallt ur akademiskt håll, att det är rätt sak att göra. Sen så är det ju, liksom, frågan är ju så här, vad Socialdemokraterna och de till vänster, ja, eller de som är vänster och så, de behöver nog inte bry oss om så mycket i sammanhanget, men framförallt så här, var ligger möjligheten att få en bred överenskommelse på plats? Så Socialdemokraterna har ju tidigare under svensk modern historia faktiskt varit med och sänkt marginalskatterna substantiellt i Sverige. Och innan det har testats skarpt så tycker jag inte man ska ge upp det hoppet. Och förhoppningsvis så kommer vi nu komma igång med den processen där vi sätter oss ner gemensamt, bjuder in alla och ser vilka möjligheter finns det och komma överens om en ny svensk skattepolitik där det här skulle vara, så som jag ser det, en bärande del. Som sagt, jag hoppas fortfarande att det finns en grogrund för detta. I dagsläget så kan man säga att svensk politik, vi är ju inte överösta av den där politiska handlingskraften där vi slutar överenskommelser och håller dem och så vidare. Så att det är väl ett scenario är ju att grogrunden i den här mandatperioden finns inte. Men innan det har testats skarpt, innan vi faktiskt har försökt och innan vi har satt oss ner för att se, finns det ett nytt konsensus att nå? Även socialdemokrater borde inse att vår beskattning av, framförallt på arbetsinkomster är alldeles för hög i dagsläget. Och om man kan skifta till andra skattebaser när det gäller till exempel skattkonsumtion, så är det ett fördelningspolitiskt ganska rimligt sätt att ta ut skatt. Till och med väldigt rimligt. Så att det bör finnas öppningar här. Om man släpper prestigen lite, om man låter en sån process få både komma igång och ta tid. Och återigen, att sänka skatten på arbete, jag ser som om man inte åstadkommer det, så är det nästan, då kan man nästan ställa sig frågan, är det någon större mening att försöka åstadkomma ett nytt svenskt skattesystem? För om man inte ska göra det, vad ska man då göra? Det kommer jag vilja ha en kommentar på från Niklas, men Peter först. Ja, jag bara tänkte att då ska man, tror man att man ska få Socialdemokraterna med sig på en sån reform, så måste man ju någonstans balansera det fördelningsmässigt. Och tro att momsen balanserar fördelningsmässigt, det ska vara kulturkonsumtion och kulturmomsen möjligen, men matmomsen gör det ju inte. Utan då är det fastighetsskatt och andra delar av kapitalinkomstskatten, det är där man måste göra. Då tror man att ni måste vara öppna för det. Annars kommer det inte att funka. Niklas, vad säger du? Har Moderaterna något intresse av att hjälpa Centerpartiet att lyfta frågan, exempelvis om den statliga inkomstskatten? Ja, vi bidrar ju konstruktivt ifall det kommer en sådan inbjudan. Det har vi sagt hela tiden, och vi har ju förberett det genom ett eget skattereformsarbete som har pågått under rätt lång tid. Så att det är ingen hemlighet. Frågan är väl vad som händer med den här skattereformsfrågan. Det verkar väldigt oklart. Jag har försökt fråga finansministern några gånger, men det verkar kärpt att komma framåt, men vem vet, det kanske gör det. När det kommer, dels så ska man bara tänka igenom några saker, så att säga. Nästan alla stora förändringar i Sverige som har varit bra har ju genomdrivits i stor politisk konflikt. Alltså den här idén om att det fanns stor konsensus, skattereformen var Moderaterna emot, EU-medlemskapet var omtvistat, jobbskattavdraget var, alltså väldigt mycket, alltså den här konsensusidén adderas ofta efterhand, men den är ofta inte verklighet inför eller i, så att säga. Det är ofta så att säga att även bra saker tillkommer i stor politisk konflikt, om man går igenom de stora reformerna som har gjorts. Sen då så finns ju ett problem till, och det är ju att allting är inte endimensionellt som vi vet, och kanske inte ens en gång bara tvådimensionellt, men kring skatterna, om man ska ta en reformarbete seriöst, så visst, finansieringen eller fördelningen är ju en sak, och där måste man ju vara öppen givetvis både för att släppa några käpphästar i själva skatterna. Man måste ju också nog titta på utgiftssidan i budgeten och göra överenskommelser för skatte, att göra skattereform som är helt fördelningspolitiskt neutralt. Det tror jag att merparten av den forskning och så som finns kring skatter har dömt ut. Så att säga, det kommer till väldiga effektivitetsförluster om man ska göra det. Det är bättre att använda del av utgiftssidan i budgeten i sådana fall. Barnbidrag och andra saker som man kan titta på i en överenskommelse. Även om jag håller med
Peter om att man måste beakta det också inom reformen. Det andra dock, och det är ju liksom, det är inte bara så att det är vänster mot höger och sådär, att jag menar, om man tittar på liksom skattenivå, där är vi mer överens än Socialdemokraterna här. Skatteteknik, där är väl Moderaterna och Socialdemokraterna kanske mer närstående varandra. Och det är ju inte bara en dimension så att säga. Vi vill ju gärna ha ett skattesystem som rensar bort massa typer av särregler och särregleringar. Och där tycker vi tyvärr att den här sittande regeringen med samarbetspartier har ju tagit steg i fel riktning. Den här postkodsvarianten är ju ett sånt exempel, olika fler undantag och så vidare. Och det driver ju sen, och det är kanske inte konstigt, men jag menar, det finns fler motsättningar än bara skattetrycket. Och det här är ju någonting som man måste fundera över. Den största förutsättningen för att få igenom skattereformer, tror jag, i Sverige, det är ju gamla alliansen ihop med Miljöpartiet. Det är nästan en diskussion som inte förekommer. Där tror jag den största åsiktsgemenskapen är möjlig att hitta på sikt. Men det är ju impopulärt att säga det, för Miljöpartiet just nu är ungefär lika populärt som snöslask. Men möjligheten finns kanske där, mer än någon annanstans. Och glädjen om ni vill släppa en del av de här särlösningarna. Vill du komma till det? Absolut. Så här. Vi har ju alltså de senaste åren gjort en förflyttning och förändring av vår skattepolitik. Och det faktum att vi nu står och talar om en skatteöversyn som står i ett januariavtal, det så kan ju härledas till att Centerpartiet för ett antal år sedan sa att nu är det dags för det här nytaget. Vi måste skapa ett system som består av mer transparens, enkelhet och dessutom då förflyttningar från framförallt skatt på arbete till andra skattebaser. Så att det är ju i mångt och mycket vår politikutveckling som har lett fram till den här scenen. Sen så är det ju, jag tror att det kommer, för att klara en bibehållen folklig acceptans, så kommer varje skattesystem även efter en reform. Alltså kommer det finnas ventiler i form av vissa undantag och vissa särprinciper. Det tror jag är fullständigt ofrånkomligt. Och jag försvarar väldigt gärna det som Niklas beskriver som postkodspolitik. Det här handlar alltså om att i dagsläget så betalar människor som bor i framförallt norra Sveriges inland mycket högre kommunalskatter än de som bor i kommunerna som kringgärdar denna lokal. Trots att man drar nytta av offentlig service på ett sätt som inte överhuvudtaget är i paritet med de som bor i större städer. Då säger jag att det enda rimliga, det är att om man bor i den typen av miljöer och man får ta del av så lite del av det offentliga erbjudandet, så är det rimliga att man betalar lägre skatt. Jag tycker att det här principiellt är helt rätt sak att göra. Kommer fortsätta driva den tesen, och även i ett nytt system så kan jag säga att en politik som innebär att boende i till exempel Dorotea betalar lägre skatt på inkomster på 30 000 än om man bor i Danderyd. Ja, det är en rimlig sak att göra för att få ihop en folklig gemenskap över landet, för att det rimmar ganska väl med vad de flesta tycker är rimligt, helt enkelt. Så att jag tror att vi även i ett nytt system, även i ett mer transparent och mindre snårigt system, kommer att ha ventiler, kommer att ha undantag. Men då handlar det om att de bygger på rätt saker att göra. Om Niklas har en annan idé för hur vi ska sänka Doroteabornas skatter, så är jag idel öra. Jag tycker inte man ska vara allt för liksom pjåkig när det gäller den exakta utformningen. Där måste man vara pragmatisk. Men den grundläggande idén, som det som Niklas avfärdar som postkodspolitik, kommer jag ta strid för varje dag på den här scenen, likt som i de förhandlingar som sannolikt kommer att ske. Då börjar tiden rinna ut. Jag såg att du vill in, Jakob, och då har jag egentligen bara en sista fråga till hela panelen som jag skulle vilja att ni svarade på. Och den är ganska övergripande, men det handlar om, är det viktigt, är det prioriterat att i de här förhandlingarna försöka få till ett system som är så enkelt att förstå som möjligt? För det är också en sån sak som du lyfter, Jakob, på lite olika håll och kanter, som en del menar att det kanske inte är så viktigt, trots allt. Så att om du, Jakob, förutom att du vill ha en kommentar på föregående, också kanske har en kommentar på den delen, för du lyfter fram den väldigt starkt, och sen vore det intressant att gå laget runt. Ja, jag hade en mer teknisk poäng som var för några minuter sedan, om det här med momsen och den fördelningspolitiska effekten av det. En aspekt som man ofta missar där är att om man höjer momsen, det är ju i princip en skatt på allt gammalt kapital.
För alla som då har sparat upp en förmögenhet kan ju köpa mindre saker för den förmögenheten. Så det är ju en fördelningspolitisk aspekt som ofta glöms bort. Det blir liksom en engångseffekt när man väl höjer momsen. Det var bara det jag ville flika in. Sen tror jag absolut att det finns ett egenvärde av många olika skäl att man ska förstå hur mycket skatt man betalar, att vi ska ha ett enkelt skattesystem. Det handlar om att som medborgare och skattebetalare och väljare så ska man veta hur mycket skatt man faktiskt betalar. Svenskt Näringsliv har gjort opinionsundersökningar där man visar att de flesta tror att det är ungefär 30%. Folk tänker kommunalskatten om man frågar hur mycket skatt betalar du. Även om man understryker, men ta med alla skatter. Så folk glömmer bort arbetsgivaravgifterna och momsen och sådär. Så att lyfta upp arbetsgivaravgifterna tror jag skulle vara en väldigt viktig reform. Det blir ett skattesystem mer som i Danmark. Och även när det gäller jobbskatteavdraget och inkomstskatten och sådär, så det finns en väldigt viktig pedagogisk poäng. Att, men jag vet att de första 10 000 kronorna som jag tjänar varje månad är skattefria, eller fria från kommunalskatt i alla fall. Och sen så betalar man kommunalskatten efter det. Då blir det ju lättare att delta i skattedebatten också. Nu är jobbskatteavdraget inte lika krångligt som till 12-reglerna, men man måste ha en väldigt hög kunskapsnivå för att kunna delta i diskussionen om den. Och det är ju väldigt tråkigt. Mm. Peter? Ja, alltså enkelhet är väl bra, men jag kan också tycka att det är lite överskattat. Alltså jag tror att ta bolagsskatten eller beskattning av småföretag, den kommer att förbli komplicerad om vi inte vill göra den väldigt schablonmässig. Och då kommer den och sakna legitimitet därför att den uppfattas som orättvis. Så jag tror att steg mot enkelhet är bra, men jag skulle inte säga att det är det högst prioriterade när man ska göra en skattereform. Däremot legitimitet som har att göra med att folk känner att olika grupper i glesbygd och storstäder, rika och fattiga, påverkas ungefär lika. Det tror jag är viktigt för att det politiskt ska funka. Niklas? Jag bjöd ju Emil på att få prata om sitt favoritsamtalsämne där. Så att, jag kan ju, får bara glatt konstatera att vi har redan löst ett problem genom att sänka skatten mer för dem med WT än vad ni gör i ett förslag. Men frågan här var ju enkelhet. Ja, men jag håller med Peter då kanske att om man skulle göra en lista på 5 stycken viktiga ingångsvärden så skulle kanske inte enkelhet vara med. Men om man skulle göra 10 så kanske det skulle vara med dem. Och ett argument lyfts ju väldigt klokt här, att väldigt mycket av skatterarbetet kommer ju också landa in i en internationell kontext med BEPS och så vidare, OECD och det internationella arbetet. Och det är klart, om man bara då hissar enkelhet så är risken att vi kommer sätta upp hinder för bland annat svenska företag. Och andra länder är beredda att köpa vissa typer av stödsystem, får man väl inte kalla det, men specialdesignade lösningar för sin konkurrenskraft kanske. Och ifall Sverige då bara säger att vi ska enkelhet, då avhänder vi oss till exempel den typen av möjligheter, för den typen av speciallösningar blir till sin natur krångliga. Så jag tror att enkelhet är viktigt, men inte topp 5. Mm. Jag tror att enkelhet och transparens ska vara ett ingångsvärde, absolut. Sen så måste I praktiken så är det ju så att det kommer viktiga intressen som kanske konkurrerar ut just intresset enkelhet och transparens. Och där, inte minst ur ett småföretagarperspektiv, så tror jag också att utformningen av reglerna är en sak, men tillämpning av liksom, och hur det fungerar är en annan. Och där tror jag att Skatteverket kan bli betydligt bättre än idag när det gäller att öppna upp för tredjepartsutvecklare, öppna upp sina API och så vidare. Så att helt enkelt det praktiska arbetet med att betala skatt och få det beskrivet för sig, om man gör den här transaktionen, om man gör den här förändringen, vad innebär det på sista raden i skatt och så vidare. Den typen av information kan man tillgängliggöra på ett sätt så att det upplevs enklare utan att liksom den faktiska lagtexten eller regleringen kanske de facto är enklare. För att ofta har vi ett enormt överifrån perspektiv när vi pratar om enkelheten. Liksom det är enklare på den nivån vi befinner oss. Men liksom enkelhet, det måste ses ur ett användarperspektiv. Och där sätter jag faktiskt ganska stort hopp till en fortsatt smart digitalisering, så att det på riktigt för dem vi vill åstadkomma enkelhet, småföretagare och för enskilda som jobbar och betalar skatt på sin lön och vill veta ungefär vad det går till och ungefär hur stort det är. Så att det som lyfts fram i rapporten, att tydliggöra vad det faktum att arbetsgivaravgifterna är, alltså en skatt på din lön som du betalar, det tror jag är i grunden mycket klokt. Och sen så finns det en hel del saker att göra när det handlar om att uppleva en enkelhet.
transparens och enkelhet ska vara ett grundläggande. Det ska vara ett egenvärde, men det får inte stå i vägen för. Vi får inte låta det goda bli det bästa fiende. Och där måste jag dessvärre sätta punkt. Hur det blir med den här skattereformen får vi väl se om den hinner bli av eller inte. Vi hoppas att den blir av och att den blir bra. Kanske viktigare att den blir bra. Men jag vill i vilket fall som helst säga att vi kommer att fortsätta jobba med skatter hur vi än beter oss. Och förstås också önska er ett varmt tack för att ni kom hit. Och också ett varmt tack till Emil Tjernström, Niklas Wikström. Wikman, jag kan inte prata det. Peter Englund och Jakob Lundberg. Varmt tack!